det är ju så att under pandemin de två senaste åren så har ju forskningen verkligen varit i hetluften. Det har varit stor efterfrågan på forskningsresultat och forskare och kommunikationsavdelningar världen över har satts under hård och stark press. Men det har inte skett utan konsekvenser. Så hur ska vi hantera när forskare utsätts för hat och hot? Och hur kan man praktiskt jobba med att lyfta forskning och motverka desinformation? Och vad kan vi lära oss av de här två senaste åren när vi ska kommunicera andra ämnen som kan också uppröra, som klimat, energi eller andra frågor som vi inte kan förutse? Det ska vi samtala tillsammans med Jonas Ludvigsson, Peter Andreasson och Thomas Nygren. Välkomna upp på scenen så ska jag presentera er. Och jag tänker att Jonas, du behöver inte göra någonting med mikrofonen utan det sköter de där. Jag tänker att ni får ta plats här. Om Jonas och Peter sätter er i soffan där och Thomas, du tar stolen längst bort där. Funkar det? Okay, I just have to say to the previous speaker that I just received an email yesterday from Toronto of someone meeting Börje Salming when he was he was at a hockey game with Toronto Maple Leaf, which of course was my favorite team as a child. So greetings from Canada. Härligt. Tack för det, Jonas. Du, Jonas, jag tänkte börja med dig och Peter. Du har ju haft särskilda erfarenheter under pandemin som vi kommer komma tillbaka till. Men först tänkte jag bara fråga dig, hur viktigt är det att kommunicera forskning för dig och vad är några sätt som du gör det på? Jag kommunicerar forskning på väldigt många olika sätt. Jag tycker att det är en skyldighet som forskare att kommunicera forskning. Det viktigaste sättet är att skriva vetenskapliga artiklar och ge föredrag. Men jag anstränger mig för att nå ut till andra forskare och till allmänheten. Jag brukar jobba på lite olika sätt. Jag är ganska aktiv på sociala medier. Jag jobbar med en tecknare som, om jag har några särskilt bra artiklar så att säga, som jag tycker ska få genomslag, så gör vi ofta ett grafiskt abstract som jag lägger på sociala medier eller på, som del av en pressrelease. Om jag har bra artiklar hör jag alltid av mig centralt i KI. De dissar mig oftast. Men då pratar jag med min lokala informationsansvarig och hon dissar mig aldrig. Så då lägger hon ut det på någon typ av hemsida. Men sen försöker jag också ställa upp på ganska mycket intervjuer. Jag är ofta i massmedia eller tv eller press. Och slutligen så försöker jag ordna föredrag för allmänheten. Vi ordnade nu som del av KI:s samarbete med Nobelmuseet Nobel Calling en kväll om inflammatorisk tarmsjukdom där vi bjöd in patienter och anhöriga för att prata om den senaste forskningen inom inflammatorisk tarmsjukdom. Det blev väldigt uppskattat. Du är ju barnläkare och du är också professor i epidemiologi och biostatistik vid Karolinska institutet. Och det var ju särskilt då en studie som kom fram under pandemin som väckte mycket rabalder. Och kan du berätta lite om erfarenheterna? Den var ju framförallt, det var flera studier som väckte rätt stor uppmärksamhet faktiskt, men det var ju framförallt en studie som publicerades i New England Journal of Medicine som är en tung tidskrift, extremt tung tidskrift. Och det enda som gjorde att den inte fick ännu mer uppmärksamhet var väl att Trump och hans supportrar stormade Kapitolium samma dag som den kom ut. Så då ringde Aktuellt återbud och sa, du, det hände en grej i USA, så vi stryker dig. Ja. Men det var ju så att den kom ut och den visade då på att risken för barn att IVA-vårdas i samband med covid-19 var väldigt låg. Huruvida barn blir sjuka eller inte svårt under covid-19 var kontroversiellt och deras roll som smittspridare var också kontroversiellt. Och covid kan man väl säga har väl engagerat både Sveriges och många andra länders befolkningar mer än något annat. Och det väckte en enormt mycket starkare känsla. Det var ju närmast som en tsunami av kommentarer både på sociala medier, e-post, på andra sätt liksom. Och ja, jag skulle kunna prata länge om det. Det startades ju namninsamlingar för att jag skulle ställas inför internationell krigsdomstol för brott mot mänskligheten. Jag fick min e-post utbegärd hur många gånger som helst. Jag blev ju anmäld för forskningsfusk. 3 gånger, de flesta forskare jag känner har ju blivit det kanske ingen gång eller en gång i sitt liv. Jag blev det 3 gånger. Det var överhuvudtaget, det var gängkriminella som tog kontakt med mig. Det var överhuvudtaget en väldigt intensiv period kan man säga. Och det här ledde till att du slutade också? Ja, det ledde till att jag tog beslut om att sluta.
Jag har ju annat som är viktigt liksom. Jag har ju fått prioritera bort annan forskning för genom covid, och då känner jag att det här priset är inte jag beredd att betala för att hålla på med covid. Jag kan hålla på med celiaki eller inflammatorisk tarmsjukdom eller vad som helst liksom. Peter, du som är kommunikationsdirektör på Karolinska institutet, vad gjorde ni för lärdomar kring den här erfarenheten och under arbetet då under pandemin med att utstå kritikstormar då? Ja, vi gjorde ju jättemånga lärdomar och lärde oss massor under de här 2,5 intensiva åren. Man kan väl säga att jag var här och pratade för ett par år sedan om just kommunikationsfrågor och forskningskommunikation under pandemin. Och det var ju precis i inledningen. Jag tror vi hade haft pandemin något år då. Och redan då så kände vi, eller hade vi ju, en enorm uppmärksamhet kring vår forskningskommunikation. Så det vi har lärt oss av pandemin och det som hände kring pandemin, det är väl framförallt det som du är inne på lite grann, Jonas, alltså kraften och omfattningen som blev så enormt snabb och så exploderade. Det här var ju helt exceptionellt det vi var med om. Och nu är Karolinska institutet förvisso ett medicinskt universitet, så vi var väl extra mycket i fokus av just det skälet. Våra forskare, Jonas och hans kollegor från Karolinska institutet, var ju i stort sett dagligen med överallt. Så att det var ju ett enormt tryck. Det vi lärde oss var det som Karin och Katarina tog upp, det här med tillgängliggörandet av kunskap, som ju det faktiskt handlar om. Det är ju jätteviktigt. Och det vi lärde oss är att vi var rätt bra på att tillgängliggöra, Jonas och hans övriga, även om du påstår att vi dissade dig, men det gjorde så kan man säga att vi gjorde verkligen snabba och väldigt intensiva insatser för att tillgängliggöra vår forskning tidigt. Även tidiga forskningsresultat, det var det vi pratade om för några år sedan här. Det andra som vi också var rätt bra på, det var att vi bevakade exponeringen. Alltså vi kollade hur det här exponerades och vi återkopplade till viss del också det. Det som vi har lärt oss och som vi behöver bli bättre på och som vi har märkt att vi inte var så himla bra på, det var att förstå effekten av den här exponeringen. Både effekten i de facto hur den förändrar så kunskapsläget och så, men också effekten för dig och för andra, Jonas, som då var väldigt intensivt uppvaktade och ute i medierna, var med i det offentliga samtalet i samhällsdebatten. Där tror jag det finns en del saker att lära sig ytterligare för oss som universitet och lärosäten. Och Jonas, du som har blivit utsatt för det här då, vilket stöd tycker du behövs till forskare som utsätts för hat och hot? Ja, men man behöver nog olika typer av stöd, men det så behöver man ju, universiteten behöver hålla lite koll på vilka forskare som hamnar i skottgluggen på något sätt. För att när man drabbas av det här på det sättet som jag drabbades under tsunamin, och det har ju inte tagit slut än, jag menar, det kommer ju fortfarande varje dag är det någon som hänger ut en och som är skyldig för att det var ditt fel att den och den dog, eller att du är väl glad över att det dog så här många människor, eller det var ditt fel att min mamma dog liksom. Den typen av kommentarer får jag fortfarande varje dag efter 1,5 år. Men att universiteten fångar upp dem som kanske är i ett utsatt läge, för det hade ju kunnat vara så att man helt enkelt bara lagt sig ner på sofflocket och inte orkar kliva upp liksom, för man hade blivit knäckt och slutat kommunicera helt, och det hade kanske inte universitetet riktigt varit medvetet om. Så på något sätt så behöver universiteten fånga upp de forskare som är mest utsatta. Jag tycker också att en typ av stöd som jag skulle önska mer av i framtiden är ju det här extremt dåliga beteendet att använda anmälan till etikprövningsmyndigheten som ett sätt att trakassera folk. Och det är ju inte sällan, det kan ju faktiskt vara andra forskare som anmäler andra forskare. Så det är ju inte så liksom att det är någon slags obildad befolkning som är mot vetenskapen, utan det här är ju ett väldigt dåligt beteende även forskare emellan liksom. Och det var nog bland det som var jobbigast. Att som forskare bli, så att säga, få en stämpel som fuskare är nästan det värsta som kan drabba en. Och att då under en ganska kort period bli anmäld för forskningsfusk 3 gånger. Och ganska detaljerade ansökningar som man förstår. Det här kan inte vem som helst skriva. Det här är ju ett insiderjobb. Där hade jag nog behövt mer stöd ifrån universitetet. Sen hade man nog också, när det var som värst,
jag ryckte ju delvis sladden, men man hade nog velat rycka sladden, inte exponeras själv vare sig för e-mail eller sociala medier, men ha någon annan som man hade förtroende för som ändå gjorde någon slags omvärldsbevakning, typ för att ja, men nu är det lugnt, nu kan du komma tillbaka. Eller för annars var man ju ändå tvungen att man blev nästan besatt liksom och tvungen att kolla efter en vecka liksom. Ja, men hur är det nu? Ja, men nu är det liksom så här många dödskallar i mitt flöde eller så här många som är irriterade, och så blir man liksom, så blir det ju återigen en trigger liksom, så mår man lika dåligt igen och så väntar man en vecka och säger okej, det har inte slutat. Och det som jag tyckte var lite knäckande var väl att det var så många i början som sa så här, ja, men du vet, det här går över, om en vecka då är det bra liksom. Och sen efter en vecka, ja, men du vet, om en vecka, ja, men ge det en vecka till, ge det en vecka till, ge det en vecka till. Och då kan man säga, då är ju 6 månader med liksom dagliga trakasserier en lång tid liksom. Jag kan säga fortfarande att jag är väldigt tveksam till om jag tyckte att min covid-forskning, att den var värt det personliga priset jag betalade. Sen kan jag ändå säga att när jag sen fick ett meddelande från en av UNICEFs forskningschefer som skrev, okej, 460 miljoner människor var borta från skolan. Vi är oerhört tacksamma över den forskning du har bedrivit som har gjort möjliggjort för miljoner barn att komma tillbaka till skolan. Då känner man, ja, men kanske ändå att det var värt det. Peter, vilket stöd kan då ni som lärosäte erbjuda nu och kanske framöver? Alltså, vi kan erbjuda rätt mycket, men jag tror att det finns en, precis som Jonas tar upp, så kan vi göra mer, och vi kan göra det mer strukturerat, tror jag. Jag tror att vi har haft, det här blev väl lite ett wake-up call för oss under pandemin, det här just kraften och omfattningen. Det var ju inte bara Jonas, utan ett antal på KI, KI-anknutna forskare som drabbades av det här på olika sätt. Och jag tror att Det vi behöver bli bättre på, det är att samordna stödet till våra forskare, både liksom inför det här som Katarina och Karin var inne på, och Vetenskapsrådet nu håller på att jobba på med plattformar och det här med liksom det preventiva arbetet. Och där behöver man också inkludera då att det finns konsekvenser av uppmärksamhet och exponering. Det är viktigt att man tänker på det. Det är inte bara att tillgängliggöra forskningen, utan det innebär också att man behöver vara medveten om vilka konsekvenserna kan bli av ett ökat tillgängliggörande för enskilda forskare, också för lärosäten och andra aktörer. Sen en annan sak som jag känner att vi behöver bli bättre på, det är att strukturera det samlade stödet på lärosätet till forskare. Det är inte bara en fråga för kommunikationsavdelningen till exempel här, utan det här är en fråga som behöver samordnas. Det moraliska stödet från universitetsledningen är jätteviktigt till exempel, men också det praktiska stödet från säkerhetsenhet och säkerhetsansvariga. HR behöver vara involverade här, det är institutionsledningar behöver vara involverade, så att det är liksom en mängd olika interna aktörer som behöver samverka för att stärka eller stödja utsatta forskare, både innan de utsätts men också framförallt under och efter de utsätts. Och där tror jag vi behöver bli mycket bättre på att samordna oss internt. Och det ska vara enkelt för forskaren också att veta vad man ska vända sig när man är utsatt. Sen skulle jag vilja slutligen också säga att forskare själva har ett ansvar i det här. Alltså, forskare måste, man ska inte spela tuffa Allan i alla lägen och liksom tänka att det där går över och det där fixar sig. Utan det handlar faktiskt om att forskarna själva måste larma oss som sitter i universitetsförvaltningar eller universitetsledningar på olika sätt i olika stödjande funktioner. Det är först då när vi blir medvetna om det här som vi också kan göra någonting mer aktivt för att stödja den forskaren som är utsatt. Ett annat problem under pandemin var ju spridandet av missriktad information och kanske ibland falsk information, och att kunna värdera olika saker som kom ut. Och Thomas Nygren, du är professor i didaktik vid Uppsala universitet och du forskar bland annat om digital kompetens. Och om vi zoomar ut lite då, du har ju tittat på undersökningar som gjorts kring covid-19. Vilka var det som var bättre och sämre på att hantera och värdera den här informationen som kom ut i sociala medier? Ja, när man har gjort stora undersökningar kring de här frågorna så ser man ju att tvärt emot vad många tror, så är de som är mest uppdaterade och har bäst koll på läget är äldre kvinnor. De som hade sämst koll på läget vad gäller covid-19 och vad som stämde och vad som var myter, det var yngre män och de som fick mycket information från sociala medier. Och det är väl också det som är skälet till att så mycket av de här
överdrivet tvärsäkra unga männen jobbar i liksom flock mot den som säger tvärt emot. Sen ser man ju en utmaning för kommunikatörer. Det är också att de som tillhör minoritetsgrupper och har liksom en historia av att ha haft till exempel vetenskapssamhället som mot sig och statsmakten har använt dem som experimentgrupper. De är också mer skeptiska till den korrekta informationen kring covid-19. Och sen finns det några andra saker då, som inte minst här så är det viktigt att tänka på att de som har högt förtroende för forskning till exempel, de är bättre då på att navigera myter kontra vad som är korrekt information. Hur ser det ut rent generellt då i sociala medier? Vi säger ju ofta att det här med att problemet med att värdera information och vad som är sant och falskt är ett problem hos unga människor, men är det i ålder den viktigaste faktorn? Ja, det där har ju varit en diskussion väldigt mycket att äldre är sämre och yngre är bättre. Men när det kommer till kunskap så handlar det om att erfarenhet och utbildning har ju betydelse. Så att yngre är ju oftast sämre, även om det på ytan ser ut som att de är bättre. De är ganska flinka med sociala medier, men att hitta bra information är ju ganska krävande och problematisk. Och då är det liksom de som har god kunskap i ett ämnesområde, det är de som hittar informationen och de som förstår vad som är riktigt. Liksom. Så där tror jag att det är en väldigt viktig del i den här kunskapskommunikationen. Nu har vi jobbat väldigt, väldigt mycket. Alltså jag har jobbat som vetenskap och allmänhet med att utbilda folk i digital källkritik. Och det har varit fantastiskt att man får möjligheten att lära människor att tänka kritiskt. Men det vi ser som är egentligen den viktigaste nyckeln till saker och ting, det är ju källtillit, att veta vem man ska lita på. Frågar du människor idag, var hittar jag den bra informationen då? Ja, den finns ju tillgänglig någonstans på nätet. Oftast finns den ju inte bland de mest populära sajterna för den skull heller, utan det kan ju vara de som är mer vetenskapliga och mindre klickvänliga. Men sen tänkte jag säga det utifrån det här med hat och hot mot forskare i nyhetssamhället eller i forskarsamhället på sociala medier, det är ju ingenting som är nytt tyvärr. Det är ju absolut inget covid-19-symptom, utan det här har vi sett långt tidigare. Långt innan covid-19 så började man ju anmäla forskare och vetenskapsråd och så vidare. Och jag hade ju ingen aning om vad det skulle innebära att vara en del av det här. Utan jag fick ju lära mig så här teknik att så fort man gör en pressrelease, då svarar man inte i telefon till exempel. Det är ganska bra tips liksom, att aldrig svara i telefonen när man har gjort en pressrelease. För då vet man att då kommer det ringa någon som ska förklara för mig att världen ser inte alls ut så som jag har förklarat att den gör. För vi har gjort en del undersökningar där vi liksom har jämfört människors kunskapsvärderingar om nyheter från olika typer av nyhetskanaler. Och då högerextrema kanaler tycker inte att det är så trevligt att de blir uthängda som junk news. Så då får man någon som ringer och ska förklara att så ser inte alls ut. Så jag tror att journalister och vetenskapsmän överhuvudtaget behöver liksom navigera sig i den här nya världen lite grann, att vi lär oss att kommunicera kring det. Men vi pratar om det här med mythbusting och fackgranskning och sådär. Finns det något sätt att hur man lär människor att bli bättre på att värdera nyheter än de så att säga traditionella metoderna? Ja, alltså, jag hade ju hoppats att det fanns en utbildning som var särskilt bra för det här. När vi har testat en stor mängd vuxna människor i Sverige så visar det sig att naturvetare är bra på vissa delar av källkritiken. Men inte, på två av tre dimensioner så är man inte särskilt bra. Humanister däremot är bra på två av tre dimensioner, och teknologer är bättre i en av de här tre dimensionerna, som då handlar om att titta på vem står bakom informationen, vad säger bevisen och vad säger det här om jag jämför de här kunskaperna med andra oberoende kunskapskällor. Så på de tre dimensionerna så ser vi att naturvetarna skulle behöva två av dimensionerna och sådär. Så att jag tror att överhuvudtaget är det lite grann att vi kan ju önska oss att alla blir lite bättre på de sakerna som vi inte är så bra på just nu. Men överlag så handlar det väl, jag tror att den absolut viktigaste saken, och det är väl någonting som man har märkt inte minst vid covid-19, det är att det är väldigt krävande att kunna någonting inom ett ämnesområde. Så man måste liksom gå till de som kan någonting om ämnesområdet. För det finns ingen quick fix vad gäller källkritik, utan det viktigaste där är att man har goda ämneskunskaper. Och då måste man liksom, vi måste lyckas kommunicera ut att en som är forskare i teoretisk filosofi är inte den man ska gå till nödvändigtvis när man vill ha reda på huruvida ett vaccin fungerar eller inte. Utan vi behöver liksom få en sån hjälp liksom från... Vi kan kalla det för forskningslitteracitet som vi på något vis tillsammans med svenska medborgare kan utveckla. Och det tror jag kan vara bra med den här typen av samarbetsprojekt som nu börjar initieras. Så att man blir bättre och bättre på att se både vilka vägar man kan gå för att få tag på bra kunskap, men också se vilka kunskaper som även den här experten inte har.
Men när man kommunicerar då, Jonas, utifrån dina erfarenheter, tänker du annorlunda idag när du ska kommunicera dina resultat, och i så fall på vilket sätt? Nej, jag tänker då faktiskt inte annorlunda. Eller gör jag inte. Och jag ska väl börja med att säga att jag skriver ju så många artiklar, så Peter kan ju inte liksom göra en pressrelease varje gång jag skriver en ny artikel. Det funkar inte. Så det är väl därför. Men jag tycker inte jag tänker så mycket annorlunda. Men däremot så återkopplar jag gärna till det här med forskares ansvar. För det första tycker jag att det är ett oskick att man skyltar med sin professur i alla möjliga sammanhang, uttalar sig på basen av sin professur fast när man egentligen har sin ämneskunskap inom ett helt annat fält än man uttalar sig om. Det tycker jag är bedrövligt. Det har vi ju sett ganska mycket av under covid. Jag säger inget mer. Det andra är att jag tycker att tonen emellan forskare har också varit lite av en besvikelse faktiskt. Jag är förvånad över att det finns professorer som uttalar sig i det offentliga, åtminstone i e-mail på nätet, att jag är helt sjuk i huvudet. Det är ändå att gå över gränsen. Så att man kan säga att alla har ett ansvar, men Peter säger forskare har ett ansvar. Forskare har ett ansvar för att upptäcka att här mår jag dåligt eller jag behöver söka hjälp. Men man har ju också ett ansvar i att helt enkelt inte utsätta andra människor så att de mår dåligt. Man måste kunna ha en diskussion. Man måste kunna tycka olika om saker och ting. Man måste kunna göra det på ett vänligt och sansat sätt när man diskuterar. Där har vi brustit. Och Peter, ni har ju också forskning kring flera andra ämnen på KI som kan uppröra känslor. Men mycket kring medicin, men inte minst sånt som nutrition och mat och sånt där. Hur tänker ni nu tänker ni annorlunda på något sätt när ni ska kommunicera sådana saker som kan vara känsliga? Ja, det gör vi. Vi har en rätt, kan jag säga. Inte så väldigt mycket nedskriven, men rätt mycket så här rutiner kring att vi hela tiden ställer kritiska frågor när vi får upp ett ämne för kommunikation där vi behöver göra någon form av kommunikationsinsats. Och med åren har vi ju lärt oss också vilka ämnen som blir ifrågasatta och omdebatterade och väcker mycket känslor. Och det har ju varit... Vi har ju tvingat, men vi har fått omvärdera vissa kommunikationsinsatser, kanske skriva om en del texter som vi har publicerat och ta hänsyn på olika sätt utifrån att det är väldigt känsliga, kontroversiella och jobbiga, så att säga, ämnen då, som har innehållit en massa olika perspektiv. Så att vaccinfrågan är ju en sån till exempel generellt då. Att vi har ju, där finns det ju en stark antivaxrörelse som vi liksom ständigt får möta och våra forskare får möta. Och där handlar det ju om att det kan vara en förflugen formulering som folk fastnar för. Alltså vi måste vara jättenoga med hur vi tillsammans med forskaren kommunicerar en text, ett pressmeddelande, en artikel på webben eller någonting i vår podd eller vad det nu handlar om. Vilken kanal vi än använder, så att vi verkligen är säkra på att det här kan vi stå för och det här kommer inte väcka, så att säga, onödig negativ uppmärksamhet eller leda fram till hot och trakasserier för den enskilda forskaren. Släppa in i Jonas. Men Thomas, det här med att påverka människor i en annan riktning, det ser vi ju oftast. Vi skulle gärna vilja påverka människor då i en positiv riktning, men vi ser ju att ofta extrema grupper är ju bra på att, så att säga, påverka människor och få med sig det till dem. Finns det några sätt som vi kan lära oss av dem för... Ja, alltså en av de senaste sakerna som börjar prata om, det är spectator effect, att det finns människor överlag är ganska villiga att man kollar den första kommentaren efter ett inlägg eller de första två kommentarerna. Så det finns en möjlighet att man vänder egentligen den här trollaktiviteten mot trollen. Och jobbar man aktivt på att göra två positiva kommentarer under en forskningsinlägg till exempel, så kan man därigenom få egentligen tyst på den tråden, har man sett i ganska stora amerikanska studier. Och jag tänker att det finns ju möjlighet att se även sånt här i Sverige. Men har man sett Mats Nilsson och Mattias Ederholm som håller på och jobbar i Twitter, så går in liksom och påpekar saker och ting under resans gång. Så det är en liksom, jag vet inte om det är en ny typ av kommunikatörsroll som man skulle kunna tänka sig, men att det överhuvudtaget är så viktigt att det är så få som engagerar sig. Procentuellt sett så är det extremt få. Även om det känns som att det är jättemånga som lägger kommentarer, så är ju 90% av dem som följer sociala medier, de läser ju bara. De påverkas ju bara av ett inlägg och så de här hatiska första meddelandena. Men om de första hatiska meddelandena inte är hatiska, eller om ett felaktigt meddelande får två stycken korrekt, så händer det saker och ting med de som faktiskt tittar på det. Så det kan vara värt att ta med sig, tänker jag.
Men sen måste jag korrigera också. Jag menar ju inte att man aldrig ska svara i telefon efter en pressrelease. Jag blev faktiskt lite förvånad. Ja, men det som blev min teknik, det blev helt enkelt att när en pressrelease hade gått ut, då väntar jag på att telefonen ska ringa, och så ser man att de som är seriösa, de presenterar sig sen via ett sms eller tar kontakt via mail. Då kan jag ha någon koll på vem det är. För i början gjorde jag misstaget att liksom direkt lyfta upp luren, och då visste man inte vem det var som kunde dyka upp. Vi har fått in en fråga här som kan vara bra, som jag tänkte vi skulle avsluta med. Att behöva omvärdera forskning, apropå det som du pratade om, Peter, kan det betyda att vi inte vågar visa resultat för att det kan ge upphov till starka reaktioner? Och vad har det för betydelse för att tillgängliggöra forskning? Eller då, är man rädd för att visa sina resultat för att få kritik? Och vad händer då med samhällsdebatten, så att säga? Jonas, vad tänker du kring det? Jag tänker på att en särskild roll som forskare ibland har är att man blir tillförd sitt regeringsutredning eller SBU-utredning, jag har suttit några stycken sådana. Och då är det ofta kontroversiella ämnen, och det senaste utredningen jag sitter i nu är om könsdysfori hos unga. Man kan lugnt säga att det är lite grann av ett kontroversiellt ämne. Och där är det väl så att man... De fynd man som vi fann, kan jag mycket väl föreställa mig, kom ju upphov till väldigt, väldigt starka reaktioner hos vissa grupper. Och det kommer att bli mycket snack. Men samtidigt har man ju förstås en skyldighet, tycker jag, som forskare, att gå ut med de fynd man har. Men jag förstår, jag kan se framför mig när vi presenterar rapporten att vi som har varit med kommer att betala ett pris. Ja. Peter, vad tänker du? Ja, ursäkta, nu upprepa frågan. Och det här med att behöva omvärdera forskning, att vi inte vågar visa resultat eller dela med oss av resultat. Nej, vi är rädda för repressalier. Det är ju jätteallvarligt om det blir effekten. Och det är ju någonting som vi som jobbar tillsammans med forskare för att kommunicera och tillgängliggöra kunskap måste hela tiden diskutera och vara medvetna om den risken. Och skapa också någon form av stödstrukturer för det. Skulle det här bli effekten av det här och det som Jonas berättade om, hur du stoppade hela din covid-forskning, det är ju anmärkningsvärt, och i grunden är det ju ett jättestort rättssäkerhets- och demokratiskt problem för ett samhälle. Och det är ju också någonting som drabbar samhället ytterst. Är det någonting vi lärde oss av pandemin, så var det ju just, apropå open science, öppen vetenskap, så var det ju just att vara snabb med att dela med sig av sin kunskap, och att det faktiskt konkret ledde till samhällsnytta, patientnytta. Vi utvecklade behandlingsmetoder och läkemedel snabbare genom att forskarna hade den här öppenheten och så. Så där måste vi ju verkligen se till att vi skapar stödstrukturer för forskare, så att de verkligen inte ska behöva tveka när det gäller att gå ut tidigt med kommunikation kring sin forskning, om sin kunskap. Annars ligger vi ju riktigt illa till. Det här är ju allvarliga frågor, helt klart. Och Thomas? Nej, jag tänker att det är ju frågor som verkar i den riktningen. Vi vet att genusvetare till exempel har haft speciella utmaningar och valt att egentligen inte publicera det och gå ut med den typen av forskning som kommer fram till, för att man skyggar för att det kommer. Så vi måste ju liksom ta det här som en utmaning, och samtidigt kan ju inte... Det går ju inte att forskningen viker ner sig helt och hållet heller. Men hur man liksom ska hantera det på ett smart sätt, det måste vi ju ta sig och fundera på, absolut. Ja, det handlar ju också om att hitta balansen där. För jag förstår ju att enskilda forskare blir utsatta och att det är jobbigt. Man måste ha respekt också för det. Men då handlar det ju om att bygga upp de här stödfunktionerna och strukturerna kring forskaren, så att det ska kännas att hon eller han får verkligen det stöd som vi kan ge. Jag tror att vi får all anledning att återkomma till det här temat framöver. Men ni ska ha stort tack för att ni var med och berätta om era erfarenheter och kunskap kring det här. Tack så mycket.